Hallå, Fredrik på Toppfysik här. Jag utövar min nya favorit julsport. Barnvagnsrally i snön. Ja, snön ligger djup fortfarande här i terrängen runt Falun. Vilket kanske inte är den mest mountainbike-vänliga förhållanden man kan tänka sig. Men våren kommer vara över oss snabbare än vi vill säga stötdämpar inställningsmöjligheter eller något annat krångligt. Även 2017 kommer Toppfysik att hålla i ett litet träningsgrupper för mountainbike som en del i vår verksamhet på Vasaloppscenter Lugnet. I år är det 3 träningsserier. Vi har vårpassen på onsdagskvällar från 19 april till 17 maj. Där vi ser till att komma igång igen efter en vinterdvala. Det blir cykelvasaträning också på onsdagar från 7 juni till 9 augusti. Där vi tränar mountainbike med målet att komma i bra form till mitten av augusti. Och sen i september kommer vi viga lördagarna åt att ha lite höstlig äventyrscykling där vi kör en längre runda med fokus på trivsel och upplevelse. Och vi kommer även stanna för en fika ute i skogen. Precis som förra året sker passen i samarbete med Biketown här i Falun. Och jag kommer därför att hålla en föreläsning om mountainbike-träning en vecka innan första vårpasset, det vill säga onsdagen den 12 april klockan 19.00 på Biketown i Roxnäs. Föreläsningen kommer vara ungefär en timme och jag kommer gå igenom vad man bör tänka på när man tränar mountainbike, vanliga typer av pass och vad de gör med kroppen och hur man kan förändra sin träning under säsongen för att vara i bästa form när man verkligen vill det. Föreläsningen är gratis för alla som är anmälda till några av våra 3 träningsserier eller vårt mountainbike-läger som vi kör 1-4 juni tillsammans med Alexandra Engen och Emil Lindgren. Vill man komma och lyssna men inte delta i några av de här aktiviteterna kostar det 295 kronor vilket man betalar på plats. Finns det bara platser kvar kan man även anmäla sig till någon av aktiviteterna i samband med föreläsningen. Hörrni, hoppas vi ses på Biketown eller ute i terrängen. Jag sladdar vidare.